Hålanda kyrka byggdes troligen på 1200-talet. Av den ursprungliga kyrkan återstår betydande delar i västra delen av det nuvarande långhuset. Här har påträffats muralmålningar som sannolikt har medeltida ursprung. Enligt en gammal tradition ska det ha funnits en offerkälla cirka 100 meter rakt öster om den nuvarande kyrkan, något som kanske kan förklara kyrkans placering. I sin nuvarande utformning stod kyrkan klar 1756. Då tillkom det tresidigt avslutade koret och ett torn uppfördes. I mitten av 1950-talet ersatte den nuvarande sakristian i norr en tidigare sakristia från 1767. Under 1800-talet planerade man för uppförandet av en ny kyrka på samma plats men så skedde inte eftersom det under denna tid var stora utflyttningar från bygden. I hörnet av kyrkogården finns en stiglucka. Troligen var detta före den egentliga ingången till kyrkogården och hörde då samman med en numera borttagen väg som gått över fälten i sydost i riktning mot det gamla prästbostället i Höga. Nu finns huvudingången på västra sidan. I tornet finns två klockor, den mindre gjuten ”När liverets härskap med vårt folk förenades”, som det står 1756. Klockan göts av klockgjutaren Nils Billsten i Skara. Den större klockan är från 1500-talet. Detta var ju en tid av ofred i Västsverige och för att inte klockans klang skulle locka till sig fienden berättas det att sockenmännen lät bara in ett stycke bly i klockans nederkant. Därigenom kom ljudet inte att höras så långt. Klockan har också mycket riktigt ett litet här i nederkant. I ytterkanterna på storklockan finns också många spår efter ingrepp då folk plockat klockmalm för att med dessa enligt gammal tro råda bot på sjukdomar. I vapenhuset finner vi Thorvaldsens Kristus. Denna skulptur var från 1911 placerad som altarprydnad. Man hade då låtit täcka över altatavlan föreställande korsfästelsen med svart tyg. Altartavlan i senbarock från 1600-talet kom dock till heders igen på 1930-talet. Dopfunten i täljsten som är hämtad från ett stenbrott i socknen är från 1200-talet. En sägen berättar att den ursprungligen ska ha stått i ”Funtens källa” där man döpt folk i bygden sedan kristendomen infördes. Adelsvapnen som finns i koret hör till Livreds säteri. Dess adelsvapen satt ursprungligen på en speciell läktare som avsedd för Carl Gustav Reuter krona på Livred. Det var på Livred som Gustav den III 1766 övernattade på hemväg från Köpenhamn där han hämtat sin blivande gemål Sofia Magdalena. Men det var ju ännu inte gifta så hon fick övernatta på gräsnefs slott. Livreds säteri är sedan 1830-talet införlivat i Kobergs Fidikomiss. Predikstolen är från 1600-talet, men har blivit övermålad ett flertal gånger. Vid en restaurering 1942 tog man bort de symboler för tron, hoppet och kärleken som varit placerade i vart fält målade i blått, vitt och guld, som då prydde predikstolen. Man tog istället fram de ursprungliga målningarna. På väggarna kikar gamla muralmålningar fram. Det västra fältet är troligen medeltida och kan föreställa en drake. Måleriet åt öster är yngre och föreställer bland annat en kanon och är sannolikt samtida med takmåleriet från 1776. Dessa takmålningar är skapade av Jonas Dyrk, som åtog sig arbetet för 520 daler jämte sovel och kaka. Som förlaga sade han sig ta målningarna i Skepplanda. Han lovade sin allmänt bekanta skicklighet och förfarenhet ut i denna ädla konsten så att han själv hade heder och beröm av och församlingen nöj och Fägnad. Men riktigt så blev det inte. Mycket av sin tid ska han ha tillbringat på bykrogen som låg väster om kyrkan. Följaktligen slarvade han och följde inte alls målningarna i Skepplanda. Istället tog han snabbt ut arvodet och försvann sedan fort från orten. Jonas Dyrk blev senare utesluten ur sitt skrå, men återvände 1784 till socknen och målade då kyrkans torn och fönster. Förklaringen till att han fick återkomma var troligen att det var ont om kyrkomålare, och man fick ta det som fanns. På läktarbarriären avbildas Kristus och de tolv apostlarna. Två av de tre större ljuskronorna inköpt 1841 hos hjälpgjutare Sandberg i Göteborg för 100 riksdaler styck. Golvuret som står söder om koret inköptes 1824. Kyrkans första orgel tillhörde folkskollärare Mauritzsson. Han hade själv köpt den mindre flyttbara orgeln som medfördes till kyrkan på en vagn varje söndag, var på den placerades fram i koret. Kyrkans nuvarande orgel är från 1887 och byggd av Molandro Eriksson i Göteborg. Den renoverades 1922 och byggdes om 1954 av Grönvallsorgelbyggeri.